Pia Johansson och Mark Levengård. Kära barn, stanna hemma i afton. Är du snäll, redan mörkret nästan fallit på. Snälla mamma, du vet, vi ska träffas just ikväll. Inte ska han väl ensam då gå. Om man får vänta sekunden på sin vän, går han genast hem och kommer aldrig mer igen. Augustin väntar aldrig på en flicka som är kär. Han är ung, han är kung, han är grann och populär. Håll min hatt, var i skorna, hämta broschen i min skrin. Snart så ska jag möta Augustin. Kära mor, sitt dig uppe och vänta, är du snäll. Jag ska snart fylla 22. Det får inte bli sent som det blev i förrgår kväll. Och nu måste jag skynda mig på. Springer jag fort, ska jag hinna så precis. Åh, nu gick en maska, och just nu naturligtvis. Augustin väntar aldrig på en flicka som är kär. Han är grann och populär. Ska han nu kanske hinna bort och vissla hos Kristin? Kristin är en subba. Väntar du mig, Augustin? Med förvåning och oro han står i månens sken. Vad är nu detta för nonchalans? Aldrig har jag tänkt krusa en flicka som är sen. Nej, då får väl en kille en chans. Klassmangare! Men så är livet att det man inte får, just det är det som man vill ha. Om ni med rätt förstår, Augustin, han fick vänta tills han själv blev lika kär. Fast en ung, fast en kung, fast en grann och populär. Ja, så går det när man blir för pösigt maskulin. Och det glömmer aldrig allt.